Godmorgon, godmorgon. Då kör vi sista resan med årskortet då. Kör vi Malmö-Göteborg, fast via Alvesta. Ses på vägen. Var man i Alvesta i tid. Nu väntar vi på lite loktågsresa mot Göteborg.
Framme i Göteborg, i tid. Alltid härligt att åka lite luktåg. Nu har jag lite, någon timme i Göteborg, sen bär det vidare hem till Malmö. Malmö, så är ni välkomna. Samtidigt vill jag tacka alla som har besökt Bistron under resans gång och hälsa er välkomna åter nästa gång vi åker med Cessna.
Nästa resa, fast nu bor nog inom Skåne. Hej!